Hej, mitt namn är Alexander Nilsson och jag är 12 år. Vet ni hur det känns när en person som står dig väldigt nära plötsligt blir ett riktigt allvarligt sjuk? Vet ni hur det känns när den som står dig så nära varit frisk hela din livstid och sedan får cancer? Min farfar har alltid varit en aktiv man, även under äldre dagar. Som när han åkte Vasaloppet när han var 75 år gammal, eller när han fyllde 80 och åkte till USA i 2 veckor 2011. Min farfar är idag 83 år gammal. Har prostatacancer och hudcancer. Han är otroligt sjuk. När jag brukade komma hem till min farmor och farfar när jag var liten, då var det alltid kul. För allt var ju alltid bra. Och jag hade aldrig något att vara orolig för. Jag har otroligt många minnen med min farfar. Som när vi helt spontant bestämde att gå en lång promenad i en skog nära min farmor och farfar i Mellinge. När solen sken mellan trädtopparna under en härlig tidig sommarvärme. Eller alla de pratsunder vi haft om alla olika händelser. När man pratar med min farfar så förstår han alltid en. Han är så underbar. Det har han alltid varit. Han är som en mysig person på något sätt. Jag älskar att höra om när han pratar om hur det var att leva på 30-talet. Hur det var att leva under andra världskriget i Sverige. Eller hur det var att vara barn på den tiden. Att bo långt in i skogen och arbeta där. Ha lamor som grannar. Massa olika djur. Vara yngsta barnet med 6 barn i familjen. Eller vara 17 år med en pappa som är död. Idag så kan det bästa som händer under en dag vara att han klarar av att stiga upp i sängen på toan. Stiga upp i sängen och gå till toan som bara ligger 5 meter bort. Att han klarar av att sitta vid matbordet och äta. Ibland klarar han inte ens av det. Klarar att vara vaken och prata i 5 minuter. Kolla på tv en stund eller bara få höra att han har mått bättre den dagen och inte varit så trött som vanligt. Jag har mycket att berätta om min underbara farfar. Han är spännande och lugn på samma gång. Jag har de senaste 2 åren oroat mig för att den här underbara 83-åringen en dag ska vara död. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att leva ett liv utan denna underbara människa. Det går inte. Utan han vet jag inte vad jag ska göra mig till. Han har redan vunnit över cancer 3 gånger. Han borde inte få uppleva det igen. Man brukar säga att ingen är perfekt. Men det är inte sant. För min farfar är perfekt. Mer än perfekt. Han är en farfar alla vill ha. Min farfar. Jag önskar att man kunde leva en evighet. Utan smärta. Utan cancer. I varje fall min farfar. För en värld. Vet när det känns när en person som står dig så nära plötsligt blir riktigt allvarligt sjuk. Vet när det känns när den som står dig så nära vart frisk eller en livstid och sedan får cancer. Det vet jag. Det är svårt att öppna upp mig för omvärlden om det här ämnet. För det är jättejobbigt för mig att ens tänka på det här. Det har varit väldigt tungt för mig. Men det känns på samma gång ganska skönt att berätta det här för er. Jag får äntligen berätta hur jag egentligen mår. Det är så världen fungerar. Du kan aldrig vara säker. Så lev i nuet och behandla det som om det vore din sista stund. För när jag kom tillbaka efter mitt sportlov. Då skulle jag aldrig mer få se honom. Jag skulle aldrig mer få se honom släppa eller le. Aldrig höra hans lugna röst. Känna hans fingrar smeka min kind. Eller se in i hans isblå ögon. Jag önskar jag fick säga mycket älskar honom en sista gång. Inget i världen kan läka tomrummet i mitt hjärta. Tiden läker alla sår. Men ärren finns alltid kvar. Och resas alltid upp då och då. Jag vet hur tåret smakar. Jag vet hur läppar ler. Jag vet hur kroppen skakar när man inte orkar mer. Vila i frid, underbara farfar. Jag vet inte vad jag kan göra.